Jag heter Marita Lundström och jag arbetar som lärare på lärare och språk här på IS Högskolan Väst. Men idag ska jag prata om min forskning som handlar om barns matematiska kommunikation i förskolan. Och det är något som jag har beforskat under 5 år. Syftet med avhandlingen det var att undersöka och beskriva hur förskolebarn strävar efter att kommunicera matematik. Och bakgrunden till det är att det finns forskning som stöder att tidig matematisk förmåga har relationer till eller är kopplade till senare skolprestationer och att klara vardagsmatematik i vuxenlivet. Och man har också sett att föräldrar som stöttar barn i kommunikation eller alltså har en form av utvecklad kommunikation med sina barn, de barnen har ett försprång gentemot barn som kanske kommer från mindre resursstarka hem. Mina forskningsfrågor det var dels att ta reda på hur kommunicerar förskolebarn matematik och i vilka situationer förekommer det matematik och vilket matematiskt innehåll kommuniceras. Och studien gick till så att jag följde en förskolegrupp, 31 barn, under drygt ett år. Och jag dokumenterade deras kommunikation. I studien har jag ett barnfokus, vilket betyder att jag följde barnen. Och när de kommunicerade med varandra, men också om de kommunicerade med de vuxna, så har jag också tagit med det. Jag följde barnen genom att föra fältanteckningar och videofilma och fotografera. Också samlat in en del teckenskapande alster som barn har gjort. Vad jag kommer fram till det är att barn använder matematiska representationer. De använder olika räknesätt och har strategier för hur de ska tänka ut tal eller skriva tal eller utforska tal. Jag har också sett att de använder tecken och symboler i sin kommunikation med andra. De skriver på egen hand eller använder tecken när de typ siffror, när man skriver sina poäng, när de skriver spel eller i olika lekar. Något som jag kunde se också det var att när jag följde barn så kunde jag också se över tid så kunde jag också se att barn kommunicerade på när de till exempel i spel och i olika lekar så hjälper och stöttar barnen varandra. Ett exempel kan vara att något barn hade svårt att, eller svårt, kunde inte se hur många prickar det var på en tärning när man spelar fia. Och då kunde en kamrat som var mer avancerad, hjälpa och räkna prickarna men också flytta den här lilla ploppen som man får gå 4 steg. Och barnen förklarar och försöker att stötta varandra i många situationer. Något som var väldigt centralt i barns kommunikation det var att relatera till sin ålder. De ställde mycket frågor till sina lärare om
när de fyller år, hur många dagar är det? Är det längre mellan min och kamratens födelsedag? Och också att på väggen där i den förskolan som jag studerade fanns födelsedagskort. Och den användes mest som en social aktivitet. För barnen fick sina födelsedagskort när de fyllde år. Och efterhand som födelsedagskorten försvann från tavlan så försvann också dialogen. Och där tror jag att just att i och med att födelsedagar ligger väldigt nära så kan en sån tydlig födelsedagskalender hjälpa barn att kunna hjälpa när de ska skapa förståelse för tid, år och månader. Och där skulle jag säga att förskolan har nog en uppgift att se till att i miljön att det finns siffror där barn kan se och få hjälp med hur de skrivs. För de använder skrift i många situationer där siffrorna får en representation av poäng eller ålder eller ja, av olika. En del barn bara sätter sig ner och skriver och lekskriver siffror. Och i de situationerna så skulle siffror på väggen eller en mental eller en symbolisk talrad kunna hjälpa dem att kunna identifiera hur talen, i vilken ordning de kommer och hur de ser ut. Sen skulle jag nog också vilja säga att förskolan ger barn stora möjligheter just med att i kommunikationen så får de så mycket stöttning, inte bara av lärare utan faktiskt av jämnåriga kamrater som hjälper dem att de hjälper varandra att konstruera förståelse för matematik, hur man räknar och förståelse för tal och symboler och representationer. Ja, och vill ni veta mer om förskolebarns matematiska kommunikation så kan ni läsa min avhandling som heter Förskolebarns strävanden att kommunicera matematik.